What's up? Nej men jag skojar. Men tjena tjena och välkomna till en video här på min kanal. Ja. Jag tänkte spela Backfield Hotline igen. GTA-streamen kanske kommer senare. Eller sen i alla fall. Förlåt för att det inte kommer någon GTA-stream på länge. Jag vet att ni vill ha en. Och GTA har ju helt enkelt vunnit på den här att ni skulle få välja av Battlefield eller Deku eller GTA, men Battlefield Hall, nej, GTA vann, så det kommer komma stream kanske sen, annars blir det imorgon. Jag vet att det tar lång tid, egentligen var det måndag så skulle jag göra en sån stream, men det var lite sen, sorry för det. Hur kan jag missa han? Oh my god, jag hade ju chansen där. Vänta. Ja men, alltså alltid. Aj. Men varför reser du för? Okej, jag tror det är den här. Vänta här nu. Nej men asså, oh my gosh. Så. Sådär. Okej, då vet jag att det här är en sniper som skjuter rakt och inte så här skjuter upp. Aj. Fuck! Men så antar, hoppas att det är någon här, men det verkar inte som det. Kommer säkert någon här, ska ni se. Ja, nu. Men som vanligt så ska någon kunna döda mig. Jag måste inte köra med sniper, men jag tycker det är kul. Ah, men hur får jag mig innan är på andra sidan trappan och trappan är i vägen? Det är lite konstigt. Det är ett konstigt spel. Men jag kanske ska köpa Battlefield 4 också. Kanske. Jag är inte säker, men jag tror jag kommer köpa Battlefield 4. Och 1 ska jag köpa förstås. Och så blir det lite senare när jag har mer pengar till det. Headshot. Headshot. Hallå. Och finns det gubbar? Jag hör.
Jag tror att det var en pansarvagn som laddade dem. Tänk om jag kommer och säger överraskning. Osh. Nej, han dö. Han dog också. Jag kommer inte avsluta videon direkt här nu när matchen är slut, för då är det en kort video. Men jag kommer ha en till. Eller kommer bara klippa tills jag är in i nästa. Oh shit, han blev snipad. De vann. Ja. Nej, men jag klipper tills jag är inne i nästa match och hej så länge. Så där, ja. Då är jag tillbaks igen här då. Med en annan bana. Vi ser hur detta går. Bom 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 bom. Aj. Men vad är han ens alltså? Man ser ju inte gubbarna, det är det som är helt sjukt. Alltså där. Respawning. De är alltså i det där huset. Whoop. Oh. Komsi, komsi, komsi. Kan han akta sig någon endaste gång, eller? Boom! Nej, men alltså, det var inte ens han. Han använde ju en peppra, inte någon jävla sniper är det. Han helt. Ja, det är inte ovanligt att de försöker skjuta mig igen. Men det är alltid mig. Men alltså, de springer iväg, jag ser ju inte gubben då.
Nu satan kommer en gubbe här. Men! Vad håller vapnet på? Man sitter på en helt annan... Jaha, han. Dra åt helskotta. Nej, men vad fan! Vad i helvete? Fy fan. Vi ser er jävla åter. Så jävla feg och så innanför det jävla fönstret. Jävla moln alltså. Fy fan. Oh yeah, perfekt. Så utfallet kommer en bakom så lägger man en där. Boom. Ingen träff men. Om det var en där bara då. Men jag ser ju inte ens gubbja fan. Åh! Jag sitter bara arg. Fuck this bullshit, motherfucker. Där nu jävlar. Och så dör de precis när man vill ta dem. Nu har jag chansen, nu har jag chansen alltså. Nu har jag chansen. Men åh, sån här jävla elden. Åh, en kran som... Alltså, för fan. Men nu får du fan ta ge upp.
Aj. Så. Han var ensam. Men han hade ju en annan gubbe bredvid sig, kunde han inte ha tagit han i det minstone, va? Jävla bitch. För fan. Men jag sköt ju han! You motherfucker, you bitch. Jag håller med dig, gubbe. Ja, precis. Men nu får du fan ta i er. Kom hit, era jävla idioter. Men spring in. Nu jävlar, är det någon som snipar mig här. Så jag lycka till. Nej, men precis när man skjuter. Oh my. Åh, jag fick han. Bam. Snyggt skott. What the fuck? Ja, fan, nu får du fan ta er jävla idiot gubbe. Oh my gosh, varför byter den automatiskt? För har ni några problem eller? Nej, varför går alla på boom? Åtta jävel. Helvete alltså. Så där ja. Men vad fan? Nej, nu får fan nog alltså. Uff. Ja, sex dödade jag. Fan. Ja, men det var allt för den här videon. Glöm inte att prenumerera, likea, dela. Vi hörs i nästa video. Hej då. And peace out.